Varmt välkommen till gudstjänst i Sollentuna Pingst den här söndagsförmiddagen. Vi ska fira gudstjänst tillsammans, ett tillfälle då vi kan få möta Gud gemensamt, även om vi inte kanske ses som vanligt. Vi ska börja med att sjunga lite lovsång tillsammans, så ta den här chansen och så sjunger vi i denna ljuva sommartid. Hallå allihopa, kul att se er, eller åtminstone att ni får se mig. Under den här sommaren så kommer vi att på onsdagar klockan 18 att ha någonting som vi kallar för sommarhäng. Och det innebär att vi umgås på ett eller annat sätt. Och du kan hålla koll på hemsidan för att se vad det är som gäller den här veckan och nästa vecka och nuvarande vecka hela tiden helt enkelt. Vi firar också gudstjänst tillsammans, sommargudstjänster, där du är välkommen hit att vara med och fysiskt på plats delta. Håll också utkik på hemsidan där efter vilken tid och vilket klockslag som gäller för det. Vi har tagit ett enormt beslut i den här församlingen att vi ska bygga en ny byggnad, en ny kyrka. Och det betyder också att vi går en väldigt spännande framtid till mötes. Och jag tror att vi alla längtar efter att få se vad Gud kommer att göra med den här församlingen på den här platsen i Sollentuna. Och genom allt det så måste vi också fortsätta att hålla vår ekonomi uppe. Du måste fortsätta att vara med och ge så att vi kan göra allt det som vi drömmer om och vill och hoppas på för den här platsen och den här församlingen. Så du kommer se swishnummer och du kan också gå in på hemsidan och se andra sätt att ge under kontaktfliken om du vill. Vi ber tillsammans för den här gudstjänsten. Tack Herre för vad du har i framtiden för oss här Gud. Jag ber att allting med vår nya byggnad Gud och med kyrkan, att det ska få bli någonting som vi verkligen liksom, som du kan använda som ditt verktyg Gud. Att vi ska få vara med när du gör någonting i Sollentuna och områdena runt omkring Gud. Jag ber att vi ska få vara en församling som lyssnar in din vilja och som gör det du har tänkt, att vi verkligen får vara verktyg i din hand Gud. Var med under den här gudstjänsten Gud, var med alla som medverkar, var med alla som lyssnar Gud. Och låt det få vara liksom ord från dig som är det som får fastna i våra hjärtan den här söndagen. Amen. Vaka i din nöd, finn dig själv.
frälsat mig från syndens band. Han gjort mig vit som snö. Lägg den här stunden också i Guds händer. Tack kära Jesus för att du är här, Herre. Tala till oss genom ditt ord. I ditt namn Jesus. Amen. De senaste veckorna så har jag funderat på några bibelord. Och jag tror att många av oss känner igen de texterna. En är från Matteus evangeliets 7:e kapitel där Jesus säger så här. Allt vad ni vill att människorna ska göra för er, det ska ni göra för dem. Och sen i Markus evangeliets 12:e kapitel så är det en skriftlärd som hör Jesus diskutera med några olika människor. Och så kommer han fram och så frågar han Jesus, vilket är det viktigaste budet av alla? Jesus svarar, det viktigaste är detta. Hör Israel, Herren vår Gud är den enda Herren. Och du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd och hela din kraft. Sen kommer detta, du ska älska din nästa som dig själv. Något större bud än dessa finns inte. Och idag ställer jag frågan, hur kan jag älska min nästa mitt i en pandemi? Går det överhuvudtaget och varför skulle vi göra det? I Bibeln i Jakobs brev som är skrivet av en halvbror till Jesus kan vi läsa att och få många väldigt praktiska råd och tips vad det gäller vår tro. Texterna där är actionfyllda med många verb. I Jakob brev 1 och 22 står det så här. Bli ordets görare, inte bara dess hörare, annars tar ni miste. Det här har inget att göra med hur mycket Gud älskar dig eller mig. Vi kan aldrig förtjäna hans kärlek eller frälsning. Guds kärlek, den är både oändlig och den är konstant. Det vi gör, det är en frukt av vår kärlek till Jesus. Och han har gett oss ett uppdrag och bjudit in oss att vara del av det han vill göra på den här jorden just nu. Om vi bara läser Bibelns texter och så tänker vi, ja men vilka fina ord det där var. Men aldrig gör något, då fattas det faktiskt något. Jakob, han uppmanar oss att låta vår tro få fötter, gå till handling. Mitt i vår vardag. Jag tror att många av oss har kunskap om Gud.
Men vi behöver gå från att vara hörare till görare. Vår värld och människorna i vår närhet behöver det. Kanske mer än någonsin just nu. Och det är Guds plan. Så nu ska vi se hur vi kan älska vår nästa under en pandemi. Jakobsbrevet 2:8 står det så här. Om ni uppfyller lagens kungsbud, det som är enligt skriften lyder, du ska älska din nästa som dig själv, då gör ni rätt. Jakob citerar alltså det Jesus sa i Markus evangeliet. Kommer ni ihåg? Älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd, av hela din kraft och din nästa som dig själv. Det finns faktiskt inget högre bud än det här. Men då kan man ju undra, vad är det Jesus menar egentligen? Var det ett bud eller var det två bud? Men Jesus säger att de hör ihop. Du kan inte älska Gud av hela ditt hjärta, din själ, ditt förstånd och din kraft om du inte älskar din nästa. Du kan inte älska din nästa om du inte älskar Gud av hela ditt hjärta, din själ, ditt förstånd och din kraft. Det är två delar av samma bud. Älska Gud av hela ditt hjärta och din nästa som dig själv. Du och jag, vi behöver inte analysera det här eller fundera på det här. Vi behöver inte liksom leta förklaringar, utan vi behöver bara göra det. Just do it, tror jag var Nike som hade en sån här slogan förut. Och det är ungefär det som det handlar om här. I första Korinthierbrevet 13 så står det så här. Att det spelar ingen roll vad vi gör om vi inte har kärlek. Det absolut viktigaste du och jag kan göra med våra liv är att älska Gud och sen älska vår nästa som oss själva. That's it. Men vad är kärlek då, kan man ju fundera kring. Ja, men kärlek är inte en känsla. Den kan ju skapa känslor i oss. Kärlek är mycket mer än bara en känsla. Någon tänker kanske att kärlek, ja, men det kan man inte kontrollera. Det bara drabbar oss eller händer oss. På engelska säger man till och med att man liksom faller i kärlek. You fall in love. Vi kanske säger att vi faller för någon. Kanske låter läskigt, men kärlek kan också vara ett val. Gud är själv kärlek. Och i Paulus, han säger så här i Kolosserbrevet 3:14, överallt detta, klä er i osjälvisk utgivande kärlek. För det andra så är ju kärlek då handling, något vi gör. I Bibeln i Johannes 3:18, första Johannes brev 3:18, så skriver Johannes så här. Mina barn, låt oss inte älska med tomma ord utan med handling och sanning. Så hur kan du och jag då älska vår nästa? Kan man det fast det är en pandemi på gång? Nu ska jag få 5 förslag på hur du kan göra det. För det första, lär känna dina grannar personligen. Det är svårt att älska någon vi inte känner. Det är lite av en utmaning kanske för en del av oss nordbor som är lite reserverade. Det är lätt för oss kanske att försöka hålla oss lite för oss själva. Men om vi ska kunna älska våra grannar och vår nästa, så behöver vi lära känna dem. I Ordspråksboken 18:24 står det så här. En verklig vän är mer tillgiven än en bror. I Romarbrevet står det så här. Uppskatta vanliga människors sällskap. Och det är väl ändå precis det vi är. Unika men ändå vanliga människor, eller hur? I Sakarja, när Gud talar om den dag som en gång kommer, så står det så här. Den dagen, säger Herren Sebaot, ska ni bjuda varandra till fest under vinrankor och fikonträd. Det låter trevligt, eller hur? Men hur kan vi älska våra grannar, vår nästa, och vara inbjudande i våra liv? Ett tips skulle kunna vara att gå en promenad. Prata med människorna du möter. I den här tiden så är det mycket mer människor ute i rörelse. Har du tänkt på det? Man promenerar kanske mer än vanligt. Eller möter du någon i din trappuppgång? Kan du stanna? Fråga hur det går för dem. Hur de har det. Jag läste om en person som sa, ja, men jag tar med solglasögonen när jag möter människor så jag kan se dem i ögonen. Jag hörde en annan person som hade startat ett trädgårdsprojekt och bestämde sig för att det skulle få ta lite extra tid så att de kunde prata med andra människor som gick förbi när de var ute. Det kan vara den absolut bästa ursäkten för att inte skynda på ett projekt, eller hur? Någon annan lånade ut sina brädspel till sina grannar bara för att knyta kontakt och mötas och lära känna varandra. För det andra, uppmuntra dina grannar på olika sätt och inte bara en gång. För vet du vad vi, alla människor, behöver uppmuntran? I Ordspråksboken 12:25 står det så här. Bekymmer gör hjärtat tungt. Ett vänligt ord muntrar upp. Du kanske kan skriva ett uppmuntrande kort till någon granne, lägga det i deras brevlåda. Eller skriva ett uppmuntrande bibelord som en hälsning. Jag tror att vi alla behöver hopp, särskilt nu. Och i Bibelns texter hittar vi hopp. Och vi tappar modet allihopa, eller hur? Vi behöver uppmuntra och vi behöver uppmuntras. Så skriv ett kort till din granne och gör något som lyfter just deras dag. Är du en som uppmuntrar?
Eller är du en som kritiserar mest? Vad skulle man säga om dig? Vad skulle man säga om mig? Ger vi mer uppåtpuffar till människor över närhet eller försöker vi såga dem så fort vi får en chans? För det tredje så kan vi vara med om att tjäna och hjälpa våra nästa och våra grannar. Och vi får göra det med både glädje och gott humör. Om vi kan få hjälpa till med olika behov så är det fantastiskt. Det kan vara fysiska behov, andliga, känslomässiga, praktiska behov. Vad det än är som är behovet så kan vi få med och hjälpa till. I första Petrus 4:10 skriver Petrus så här. Tjäna varandra, var och en med den nådegåva han har fått, som goda förvaltare av Guds nåd i dess många former. Du och jag har alla fått gåvor av Gud som vi får använda. Du får dela med dig av det Gud har gett dig och jag får dela med mig av det Gud har gett mig. Och då menar jag inte i första hand pengar. Det kan vi också få med och ge. Men jag tänker på andliga gåvor som Gud har just gett dig. Vi får använda dem och så får vi hjälpa varandra och tjäna varandra med dem. I första Johannes 3:17 står det. Om någon som har vad han behöver här i världen ser sin broder lida men stänger sitt hjärta för honom, hur kan då Guds kärlek förbli i honom? När vi möter och hjälper andra så visar vi kärlek till vår nästa. Det är kärlek som går till handling. Det är att sätta fötter på vår tro och bli görare och inte bara hörare. Visst är det fantastiskt roligt att kunna få till hjälp för någon? Jag hörde om en person som sa att han hjälper till och klipper sin grannes gräsmatta. En annan person sa att ja, men jag tvättar bilen åt min granne. Ytterligare någon annan har hjälpt sin granne att handla. Det finns så många sätt att visa Gud, att visa människor Guds kärlek menar jag, och älska vår nästa. Vi fick goda bullar av några för ett tag sedan och det var som att få en rejäl kram ska jag lova. Du kanske kan baka några kakor och ge dem till din granne. Vem vet? Ett fjärde sätt att visa kärlek till sin granne och nästa är att bjuda dem till att se våra gudstjänster på nätet. Eller utomhus när vi nu har gudstjänster utomhus. Så att de också kan få vara med om en gudstjänst. I Lukas 14:23 så kan vi läsa att Jesus förklarar något genom en liknelse. Han förklarar hur viktigt det är att bjuda in människor till Guds familj. Det står så här. Då sa mannen till sin tjänare, gå ut på vägarna och stigarna, se till att folk kommer hit så att mitt hus blir fullt. Jesus vill att alla människor ska få lära känna honom. Du kan bjuda in din granne att se det här på nätet, gudstjänsterna. Och sen kan ni fika, kanske tillsammans utomhus, eller zoomfika eller ringa varandra och prata om vad ni hörde på gudstjänsten. Det allra viktigaste till sist är att du och jag, vi får dela med oss personligt av Jesus till vår nästa. Det jag menar är att det allra bästa du och jag kan ge någon enda människa och göra för någon enda människa, det är att berätta för dem om Jesus. Och berätta att de också kan få en relation till Jesus. Du kan öva på att väldigt enkelt dela din tro på Jesus till människor. Öva på vad du skulle vilja säga. Nu när det är sommar så kan du bygga en bro till deras hjärta med ett fika eller en grillkväll och så låter du Jesus gå över den bron och så delar du med dig att det finns förlåtelse för det som varit, att Gud älskar dem, att Jesus har gett sitt liv för dem och att det aldrig någonsin är för sent för Gud och att de kan få både liv, ett liv med både mål och ett liv med mening och att det finns ett hem en gång för dem när de har levt färdigt på den här jorden. Det bästa du kan ge din nästa eller din granne det, genom att älska dem, det är den här sommaren under corona och alla tider, det är att presentera dem för Jesus Kristus som älskar alla. Gud älskar alla människor och vill att Jesus ska få bli en verklighet i deras liv. Vet du att det inte finns en enda människa som Gud inte älskar? Och eftersom Gud bryr sig om alla människor så behöver vi också göra det. Gud bryr sig och han vill att människor ska få uppleva livet med Jesus. I första Petrus brev 3:15 så kan vi läsa. Om någon frågar er varför ni tror som ni gör så ska ni vara beredda att berätta för honom på ett mjukt och respektfullt sätt och med övertygelse. Du och jag behöver inte bli försäljare som ska sälja Jesus till människor. Ibland tror vi att det ska vara det. Vi behöver heller inte vara försvarsadvokater. Ibland tror vi det också. Och det är bra att veta vad man tror och varför man tror. Men det mest kärleksfulla som du kan göra det är att säga, det här har Jesus gjort för mig. Det här betyder Jesus för mig. Och sen bara enkelt berätta om honom.
Men du kanske lyssnar som inte har lärt känna Jesus eller brukar gå till någon kyrka. Och så undrar du, varför ska man lägga ner en massa energi på det här? På att visa kärlek till sina grannar eller sin nästa eller en massa människor? Jo, men så här är det. Vi älskar därför att Jesus först har älskat oss. Och när man upplevt och tagit emot kärlek från Jesus, då kan man liksom inte låta bli att älska andra människor också. I Efeserbrevet 3:17 skriver aposteln Paulus så här: jag ber att Kristus ska få allt större rum i era hjärtan och genom tron bo i er. Jag önskar att era rötter ska tränga djupt ner i Guds underbara kärleksmylla och att ni ska känna och förstå hur långt Guds kärlek sträcker sig och hur vid och djup och hög den verkligen är. Jag önskar att ni också ska få uppleva hans kärlek till er själva. Idag har jag påmint oss om att vi absolut kan älska vår nästa mitt i en pandemi. Det är vårt uppdrag. Hur ska du göra under den här sommaren, under veckan som kommer nu? Maila gärna oss och berätta hur du har gjort. Det är jätteinspirerande att få goda idéer av varandra. Min bön är att om du lyssnar så ska du bara förstå att du kan ta emot Guds kärlek till dig just nu där du är. Kanske tror du på Jesus, men du kanske behöver bli påmind om att han älskar just dig. Jesus älskar dig. Eller så lyssnar du som inte har tagit emot Jesus i ditt liv än, och då kan du få göra det idag. Genom att be en väldigt enkel bön tillsammans med mig här och nu. Och då ber vi tillsammans. Jesus, jag vill tro på dig. Jag förstår inte allt, men jag vill öppna mitt liv för din kärlek. Förlåt mig min synd och det som har blivit fel. Jag vill leva mitt liv tillsammans med dig här på jorden och vara en del av din familj här och för evigt. Så Jesus, nu ger jag mitt liv till dig. Tack för att du har min bön. I Jesu namn. Amen. Om du ber den bönen så hör du till Jesus nu och din resa tillsammans med honom börjar precis nu. Det är fantastiskt. Maila oss gärna eller ring, våra mobilnummer finns på kyrkans hemsida, så hjälper vi dig att ta nästa steg. Och så vill vi naturligtvis gärna ge dig en bibel och träffa dig. Vi ber tillsammans. Tack Jesus för din kärlek. Hjälp oss att vara öppna för den och hjälp oss att dela med oss av den till vår nästa, Herre. Tack för att du inte är begränsad av någon pandemi eller något annat, Herre. Och tack för att vi kan älska för att du har älskat oss först. I ditt namn Jesus. Amen. För den här världens skull, brinn som en eld i mig. Tänd en låga så stark att alla kan se dig. För den här världens skull, brinn som en eld i mig. Jag lägger ner mitt liv, jag ger upp all kontroll. Jag ser aldrig tillbaks, ger dig allt jag har. Jag lever för din växer inom mig. En dag ska alla se och böja sig för mig. Jag lever för din ära på vår jord. För den här världens skull. För den här världens skull, brinn som en eld i mig. Tänd den låga så stark att alla. Tro, och varje knä böja sig, så varje röst ropar ut, brinn som en eld i oss. För endast du är vår kung, vi bekänner dig Gud, du som är världens hopp, brinn som en eld.
Tack för att du varit med oss och firat gudstjänst tillsammans. Kom ihåg att hålla utkik på hemsidan och i sociala medier efter vad vi gör och när vi träffas nu under sommaren. Och så hoppas jag att du vill vara med och delta på något sätt. Personligen vill jag rekommendera sommarhängen på onsdagar. Det är väldigt trevligt att få ses och träffa och prata lite i sommarvärmen. Nu får jag önska er alla en fantastiskt trevlig sommar. Hoppas att ni kan njuta av vackert väder, så ses vi nog snart igen.